Nå skal vi börja med de blåa uppgifterna som är lite svårare eller komplicerad. Kanske lite mer komplicerad. Inte svårare, men lite mer komplicerad. Ska vi börja med? Ska vi börja med A? Okej. Jag kanske kan samla allihopa först. Jag kan se så här, 2x. Sen negativ x. Sen har vi 8x. Positiv alltså. Sen vi har 9x. Sen negativ 5x. Och sen får vi negativ 3x. Okej. Då har vi 2x subtraherar med x. Det är ju x. Addera med 8x. Det är ju 9x. Ja, jag skriver det istället. Kanske ni blir förvirrade. Så 2x subtraherar med x. Addera med 8x. Addera med 9x. Subtraherar med 5x. Så det är med 3x. Så. Okej. Den här är ju 2. Den här är ju x. Och den här är ju 15. Vad är det? 17x. Inte 15. 17x. Och sen den här är ju negativ 8x. Så negativ 5 minus 3x. 5x minus 3x är det ju. Negativ 8x. Okej. Det är ju positiv där så har vi 18x. Subtraherar med 8x. Så får vi 10x. Och det är bara för de som är med x. Jag ska göra så här. Det var inte så bra som jag gjorde nu. Lika med tecken där. Lika med tecken där. Så har jag 10x där. Okej, så sen skriver vi de som är inte med. Minus 9. Addera med 5. Addera med 3. Så om vi tänker på de här är 8. Så har vi negativ 9. Addera med 8. Så om jag går ner här nu så har jag negativ 1. Det är ditt svar. Men då har också x är lika med 12 så har vi 10. Så det är multiplicerat med 12. Alltså om den säger ingenting, då är det multiplikation som gäller. Okej. Man brukar inte skriva punkt där eller multiplikationstecken. Subtraherar med 1 så har vi 120. Subtraherar med 1 är det 119. Okej. Och det tittar vi på B. Ändra kanske penna där så att den färg. Så har vi 2x först. Sen ser vi att vi har negativ före så får vi negativ 2. Och sen negativ x blir positiv x. Sen har vi 3x där. Sen ändrar vi 4x till negativ 4x. Och sen ändrar vi 5 till negativ 5. Samlar vi de som är lika. Den, den, den och den. Okej. Då gör vi det. Så har vi 2x. Addera med x. Addera med 3x. Subtraherar med 4x. Och sen den som är kvar så har vi negativ 2 och sen negativ 5. Hoppas jag att jag gör det. Så. Lika med tecken där. Och den här ju 3x. Och den här ju är negativ 1x. Subtraherar med 7. Så har vi nu 2x. Subtraherar med 7. Och då har vi 2 multiplicerat med 12. Subtraherar med 7. Så har vi prioriteringsregel först. Så har vi 24. Subtraherar med 7. Vad blir det? Sjutton. Sjutton är det. Där är tredje. C. Vi börjar med negativ x där. Negativ före igen så har vi negativ 7. Och sen har vi negativ 8 så blir det positiv 8x. Och sen vi har positiv före eller plus före så har vi. Vi gör ingenting. Vi tar bort bara parentesen. Samlar vi de som är lika så negativ x. Addera med 8x. Addera med 9x. Och sen vi har negativ 7. Addera med 8. De som är kvar. Då har vi. De är 7x. Addera med 9x.
Och den här blir positiv 1. Så har vi 16x, därmed 1. Så har vi 16 multiplicerat med 12, därmed 1. Vad blir det? 12. Jag skriver 16 multiplicerat med 12. Ni kan använda mina räknare om ni vill. Så här är 12. 3 där. Sen 6. Sen 1. 192. 192. Därmed 1. Då blir det 193.